Ja, Caroline, Jonna och Göran är på plats. Vår eminenta nyhetspanel. Och vi har några bra ämnen här att dra igång med, tror jag. Ja, vi väntar med valaffischerna lite för att börja prata om en av de hetaste frågorna i dubbel bemärkelse som det har varit i veckan, nämligen klimatet. Mm. Expertis säger nu att det är värre än befarat. Mm. Om vi inte gör någonting så kommer vissa platser bli obeboeliga. Havsnivån kan stiga med 50 meter. Vi ser skogsbränderna här under sommaren och torkan. Vad tror ni, kan det här bli en game changer i valsporten nu? Jag tror framförallt i så fall så är det för Miljöpartiet. Det är klart att det är deras stora profilfråga. Och det är också den frågan där de har allra högst förtroende åt väljarna. Så att för dem så det är klart att ingen tycker att det är det här, att det är skrämmande. Alla är ju, känner någon slags oro ändå. Trots att det har varit så här, en varm och härlig sommar för många av oss. Men om man inte är bonde ungefär. Så känner man ju i botten en slags oro över vad som händer. Men för Miljöpartiet som ändå har legat vid 4%-spärren så är det här ändå en game changer, tror jag. Kan det vara lite grann som en säldödsfråga när Miljöpartiet kom in i riksdagen en gång? Det kan det vara, men jag tror att det går djupare än så. Jag tror att det är någonting som det kan förändra hela spelplanen på sikt. Alltså, jag tror att Zoom-institutet i Göteborg har ju ofta gjort de här undersökningarna över vad är vi oroliga över, svenska folket. Och då ligger alltid klimat, miljö, artutrotning väldigt högt. Men detta har inte växlats in i det politiska systemet egentligen. Och det kanske är det som sakta men säkert nu äger rum. Det är någonting som har hänt nu, tycker jag, den här sommaren. Det är inte bara Miljöpartiet som kan förändras av det här, utan det blir också pinsamt. Jag menar, vad har Sverigedemokrater eller Moderater att säga om klimatfrågor? Noll, känns det som. Faktiskt ganska mycket i. Nej, för sig, det har de inte. Men jag tror att man får hejda sig lite. Det är lätt att se på det här vädret och säga, oj, det här är en katastrof. Men temperaturen har ju faktiskt gått upp och ner över tusentals år. Så har vi haft istid och mellanistid och så upp och ner igen. Och SGU säger att temperaturen har faktiskt sjunkit de senaste årtusendena. Och ser man det på kort sikt så var ju förra sommaren inte särskilt bra. Det var den kallaste sommaren på 155 år. Vi har haft torka förut. Vädret och temperaturen går ner. Jag säger inte att klimatfrågan är oviktig, men jag säger att vi behöver agera på annat än rädsla och försöka istället gå på fakta och inte sticka till det parti som har miljö i namnet. Jag tycker att vi måste komma till att normen är nu för samtalet att vi har är under klimatförändringar. Vi har normen för samtalet? Ja, men alltså, menar du med det? Nej, men för att det är liksom det är fastslagen fakta att det är av människan påverkad de här klimatförändringarna. Det kan inte hela tiden vara så att nej, men vi har haft en istid och ibland har det fluktuerat i temperaturerna. Det säger ju till exempel Johan Rockström också, som har varit här under veckan på TV4 och pratat om klimatförändringarna mycket också. Om att, han pratar om kedjeeffekter. Precis, ja, precis. Man kan inte hålla på och peka på så här, men det var kallt i vintras, alltså har vi inte några klimatförändringar eller att temperaturerna kommer att öka. Mm. Utan det har, man måste titta på det stora perspektivet. Nej, men det är inte så att typ 95% av forskarna i forskarsamhället är övertygade om att människan nu påverkar klimatet på ett sätt som tidigare inte någonsin har skett. Alltså. Mm. Och de här tipping points, tröskeleffekter, det är det som Rockström, det har kommit en ny rapport här nyligen. Alltså det obehagliga i detta är att plötsligt kan det bli ett litet steg så förändras saker och ting väldigt snabbt. Alltså. Men det krävs, det är ju stora politiska förändringar och att vi som konsumenter måste förändra oss. Men att politikerna måste våga ta beslut som kanske inte är så populära för att ändra våra... Men frågan är vad det är. Är de beredda att ta det steget? Alltså, omställning? Jag tror att Miljöpartiet är det värsta som kan hända. För de kommer ju med såna här klimatklivet, laddstolpsprojekt och klimatångestterapi. Vad är det för fel det som verkligen behövs är ju att man stimulerar industrin och företagen till att komma fram med innovativa klimatsmarta lösningar på hur vi kan fortsätta köra bil, fortsätta röra oss över världen, fortsätta leva i välstånd. Du vill inte erkänna att vi måste avstå från vissa saker för att få det här att fungera. Det är detta som är problemet med hela den här liberala synen på saker. Och problemet med vänstersyn är att vi ska gå tillbaka till att liksom bo på Södermalm allihopa och odla morötter på balkongen och sen aldrig röra oss. Jag förespråkar inte den utopin. Men det gör Miljöpartiet. Och jag tror att det viktigaste är att vi kommer att kunna hitta på bra lösningar. Påhittiga forskare kommer att kunna utveckla kärnkraften. Det där är också att vara lite överoptimistisk till tekniken och sådär. Utan att inte tro att det krävs faktiskt stora
Omställningar i vår konsumtion på det sättet det vi lever. Det kommer säkert de här veckorna kvar till valet kommer att vara med överallt i de politiska budskapen. Frågan är hur mycket om vi tittar på Sverigedemokraterna då? Vi blir tränare här nu. Om vi tittar på deras valaffischer, här har vi två stycken. Ser vi något klimatbudskap eller ser vi något budskap överhuvudtaget här mer än att det är Sverigedemokraterna? Nej, jag ser ett sämre politiskt klimat så fort jag ser dem där kan man men säga. Men de står ju för klimat, de är ju klimatförnekare. Ja, och de vill ju bland annat dra ner väldigt mycket på forskningen kring klimatförändringar. Det framgår ju inte av valaffischerna. Nej, precis. Det framgår av valaffischerna. Vad tycker du om det här greppet? Alltså, de andra valaffischerna säger inte särskilt mycket heller. Om det står framåt, mer EU, bättre framtid. Alltså, det är ett förlegat sätt att driva opinion, att sätta upp en papperslapp på stan i 3 veckor. Idag drivs opinion på nätet, varje dag, året om. Och det är vad som kommer att driva väljarna. Visserligen ska man skippa valaffischerna? Av tradition kommer de att finnas kvar. Och väljarna bestämmer sig väldigt sent. Var tredje bestämmer sig sista veckan. Det är möjligt att det kan ha någon effekt. Men jag reagerar mest på det är inte helt tomt på budskap. SD 2018. Är en hundvissla till deras hundvissla. Väljare. SD 2018 är signaturen som många använder på nätet i kommentarsfältet för att skriva hatiska kommentarer. Jag tror att alla vi som får aggressiva mejl, till exempel också från SD-väljare, avslutas ofta med SD 2018. Så att det är väldigt medvetet, det sa ju också kommunikationschefen när han presenterade den här kampanjen, att det här är inte något som är deras egna påhitt, utan de har tagit det en gräsrotsrörelse, som man säger, från nätet. Mm. Och det är en väldigt aggressiv... Det är det här unga, arga männen som de vill fjärma sig från med de här unga flickorna. Eller de vill väl locka funkar dem i sig, tycker ni? Det är ju att de försöker dubbelkommunicera. Alltså, båda har den här tvättade, putsade framsidan, men även kommunicera med den här hundvisslan genom SD 2018. Alltså, jag tycker det är mycket det som jag nämnde förut, att det är ett försök att normalisera sig själva. Så man tar bort de här budskapen som man vet irriterar förmodligen en stor del av befolkningen och bara har de här ansiktena. Och jag tycker det är fegt också att inte våga stå för ett tydligt politiskt budskap. Jag tycker det är jättefegt. Vad borde det stå då? Det borde stå vad de tycker i olika frågor. De vill sänka skatterna för rika människor. De vill angripa SMHI och alla möjliga, alltså klimatfrågor. De borde våga stå för det de står för. Fast det gör för att de på fly andra undan. Sätt. Ja, jag tycker och det är dålig stil, då borde alltså de andra partierna faktiskt bemöta dem där istället för att klaga på vad de har. Också, men jag tror att det är också att de är ju sånt utpräglat enfrågeparti. Ja, det handlar ju om strypa invandringen och liksom allt om invandring. Så de vet att så här, vi behöver inte säga så mycket i några andra frågor för att vi kör på den bara. Vi kan titta på några gamla valaffischer, för det finns gjorts många valaffischer genom åren förstås. Så det är ofta de man snackar runt. Här har vi ett gäng. Och jag tänker, om vi tittar på den här. Jag vet inte om det syns. Här har vi Per Albin, den är från 1940. En fast kurs med folkets förtroende, men utan partisymbol. Mm. Men jag vad säger ett budskap med ingen partisymbol. Ja, jag gillar inte den heller. Jag tycker den smartaste de har haft någonsin är den här rejäl pension. Alltså gärna medalj med ja, det är väldigt bra, för att där är det väldigt tydligt. Den här andra, vad finns det mer? Vi väljer Centerpartiet. Ja, nu är det klart, vi det följer står linje 2. Linje 2 där. Men jag tycker det ska vara ett politiskt budskap. Alltså. Det är de affischerna som också blir långlivad i folkminnet. Mm. Den här fast kurs, där jag har aldrig tänkt på att den har funnits. Liksom. Men den här andra, rejäl pension, den lever vidare, tror jag faktiskt. Mm. Ja. De ser helt annorlunda ut idag i alla fall, kan jag konstatera. Man tänker Kristdemokraterna också. Där är ju, Göran Hägglund hade lite humor den där affischen med apan. Nu kör ju de på skräck, alltså med Ebba Busch här. Det är ju ett skräckbudskap. De utmärker sig ju verkligen från de andra partierna i den här valrörelsen. Så att, det där ändå stannar i minnet. Jag tycker det är fortfarande viktigt. Gärna nyhetspanel.